Jag ska göra ett smaktest på de här. Jag är ju inte någon hejare för lök. Ja, jag får offra sig någon gång. Och de var små. De är nästan söta ju. I allihopa såna här små. Jesus. Ja, ja. Och de här ser ju löjliga ut alltså. Ja, vad ska jag säga om de här då? Krispiga, jajamän. Det var roligt att se en påse som nästan är full. Det är lite tråkigt när man öppnar en påse och den är halv. Ja. Jag gillar ju inte lök. Men för att ge betyg på de här små grejerna. Jag får nog säga. Jag får faktiskt säga ändå. 3,5 baktass. Av 5. Den som verkligen tycker om lök kommer nog säkert att säga det att nej, det smakar inte så mycket lök. Gör det faktiskt inte. Ja, de är faktiskt okej. Såg de idag i affären. De har säkert funnits ett tag, jag vet inte. Affären brukar inte vara så snabba med att ta in grejer så att allra helst inte nyheter. Nej, 3,5 baktals av 5 får den betyg från mig. Ja, det var det.